Hej mina vänner. Här kommer en film för SFI kurs A. Månaderna. Jag har sett att många elever inte kan månader. Januari, februari, mars, april. Du måste kunna månaderna om du ska till kurs B. Lyssna många gånger. Lyssna och repetera. Repetera betyder träna många gånger. Och inte bara 7 gånger direkt, utan många gånger varje dag. Ett år har 12 månader. Du ska lära dig alla. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Vi tränar många gånger. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Hur många gånger ska jag träna? Många. Tills du kan dem. Lyssna på filmen många gånger per dag och repetera med mig. En gång till. Januari, februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Januari,
februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september, oktober, november, december. Skriv alla dem i din skrivbok. Träna skriva dem. Träna läsa dem. Träna på månaderna. Du måste kunna dem till kurs B. Lycka till!